0! Hello. Hallå. Så, hi. Hur är läget allihopa? Välkomna till denna stream. Månadens första veckostream. Det är ju nämligen så att alla våra fantastiska patroner steppade upp i mars och skickade oss över gränsen till det som då låser upp veckostreams utöver månadsstreamsen som vi kör hela juntan tillsammans. Och eftersom Tobias var sjuk förra veckan så får jag äran att kicka igång den här månaden, och vad är då inte bättre än med en indie-låda. Det kommer bli kul. Jag har preppat 5 olika spel som jag tänker att vi kikar på lite kort. Känner in. Är det något att ha? Är det något att spela vidare på? Är det något som är värt er tid och era pengar? Eller är det någonting som man med ganska stor självsäkerhet bara kan gå vidare ifrån? Vi har ett gäng glada personer i chatten här. Jag tänker att jag stålar lite så att folk som kanske missat att vi dragit igång har chansen att komma in. Men jag stålar också av en annan anledning, och det är att ett av spelen som jag har plockat ut till idag väger 40 gig och håller på att laddas hem just nu. Så det är en varningsflagg på det. Okej, Happy Pie här. Välkommen Aron, Westerberg, Ringhög, Andreas, Boje, Lillode, Chocobo, Robokatten, Isak Hammaren, Mulldrifter, Happy Hyena, Westman och Semlan och Dunderbyxa och NMHBM, Hippie-cab, Limpan och Gruskullan är här också, Chantius och Fenrishi, shit alltså ett gäng, Ralf 47 som också droppar sitt första chattmeddelande här i juntan, varmt välkommen. Ska jag dra ner musiken lite? Det gör jag. Angira här också, Rogue Rouge, Rosettflickan, Hadoken, Anton, Kalosebo. Välkomna allihopa. Då så ska vi se hur det går. Nej, men jag har som sagt då preppat 5 stycken spel. 2 av dem hintade jag om i i podden som släpptes idag. Så några av er kanske redan vet vad som är på gång. Går för den här nedladdningen. 8 minuter. Ja, men jag har 2 andra spel vi kan köra så länge. Ska vi mjukstarta lite kanske? Let's do it. Vad heter det? Mer Elden Ring till Folkets spänn inför nästa vecka. Alltså jag har spruckit. Och det är så, eller nästan spruckit, för att det är så dumt att vi drog igång det här Elden Ring-förbudet i podden samma vecka som jag började spela, och jag bara, helvete! Och så vill man inte prata så mycket med liksom Anton och Tobias och Angelica privat om det heller, för man vill spara det göttiga till podden. Så det har varit lite jobbigt faktiskt. Det kommer bli gött snack tror jag. Jag har inte kommit så långt än. Jag är fortfarande bara besegrat Godric. Nu harvar jag runt i Liurnia och Caelid och dör väldigt mycket. Jag har inte lyckats trycka in Elden Ring i indie-lådan. Det hade varit något. That small indie game company from software. Kommer indiespelen framöver jämföras? Vara Elden Ring-esk framför Dark Souls-esk? Jag vet ju inte, jag har ju aldrig spelat Dark Souls, så jag vet inte om jag någonsin gjorde den jämförelsen innan heller. Angira, vi har kommit lika långt, gött. Kizzy säger Juntan är nog det bästa som finns. Första gången jag lyckas se indie-lådan också. Kul, välkommen. Förlåt Sabrina, jag ska inte säga någonting mer. Nu är det slut. Välkommen. Jag vet att Fedrici frågade hur går det i målarverkstan. Det går bra. Vi ryckte loss all maskeringstejp nu på eftermiddagen i köket.
det ser riktigt jävla bra ut. Alltså, vi flyttade ut till en ny lägenhet innan jul. Den är stor och fin, men de som bodde här förut har inte liksom riktigt tagit vara på dess potential. Riktigt risiga väggar i många rum. Så vi tog faktiskt proffshjälp först och tog hit en målare som fixade de allra värsta väggarna och spacklade dem så att de blev jämna och raka och sådär. Men sen så sa vi att men köket det kan vi nog ta själv. Och i det köket så var så här, alla väggar var vita förutom då 2 väggar runt själva köksdelen som var vinröda. Och jättehemska. Och inte ens särskilt bra målade. Och de där väggarna, jag har gått runt och stört mig på dem väldigt, väldigt länge nu. Sen vi flyttade. Och nu under påskveckan då när vi skulle vara lite lediga, då sa jag att nu är det dags. Nu åker vi och köper färg. Och sen så har vi stått och målat i dagarna 2. Det kommer bli lite till imorgon. Då ska vi finputsa lite på detaljerna. Men det kommer bli fett snyggt och jag kan inte bärga mig till när jag får börja sätta upp tavlor och annat gött. Då kommer jag börja och göra i ordning lite för första spelet. För nu har Carpe Dentum fått en chans att hämta lite fika. Väggarna var i alla fall platta i köket. Det stämmer, Angelica, men de var otroligt sönderborrade. Vi har ju spacklat över multum av hål. Hallå It's Mega, välkommen! Hur är grafiken i Elden Ring? Har faktiskt undvikit Dark Souls för att jag tyckte det såg så kast ut. Jag får inte prata om det här, jag måste ju vänta till podden. Det blir cookie run på streamen, Koski! Nej, det blir inte. Annars hade ni fått se mig ta draken idag, vet du. Kan man köra det i browser? Kan man göra det? Då tar vi draken sen. Då ska vi se. Ska vi bara se till så att ni ska se spelet också. Hör ni lite musik? Jag hör den, men den är väldigt låg. Den kanske ska vara det. Hallå Molar, tack så mycket. Känslan när man fixat ett rum på egen hand går inte att köpa för pengar. Har en vägg kvar att ånga bort tapeter från och sen ska det tapetseras. Nej, men det är ju någonting med att man gör det själv som gör att man bryr sig om det mycket mer också. För väggarna här inne, det är ju proffset som gjort och då är det lite såhär, ska jag verkligen sätta upp grejer på det här nu? Vi har betalat så mycket för det liksom. Men köket, det är ju liksom, det är min vägg. It's my wall. Och det är inte lo-fi musiken som går upp. Nej, precis. Så. Okej, då tror jag att vi kan köra igång med första spelet. Stacklands! Exakt, lamp och potatoes. Det är ett... Ikea-effekten är ett begrepp jag slänger mig med för att det är... Man kan det och så känner man sig smart när man säger det. Ikea-effekten är då alltså att om du själv har varit med och satt ihop någonting, till exempel en möbel, skruvat ihop en möbel från Ikea, så lägger du liksom ett större värde i den möbeln för att du känner att du har investerat tid i den. Samma sak med väggarna i vårt kök. Shit, badrum. Alltså det vågar jag inte ge mig på. Jag är inte så händig. Happy Hyena vill tapetsera om i flera rum. Men har inte råd med det för tillfället. Lite osäker på om det räknas som normalt slitage. När gamla rooming gått bananas med borr och spackel på flera ställen. Shit, det blir ju fort fult med de där satans hålen. Mitt lifehack då, förlåt att vi pratar så mycket vägg nu, men mitt lifehack är att jag köper såna här självhäftande cardboardband på Clas Ohlson har de, vet jag. När jag ska sätta upp saker, typ tavlor eller vad som helst. För de klistrar man fast på väggen och sen kan man dra loss den utan att det blir någon som helst åverkan på väggen. Och jag fick verkligen bevis på det när jag flyttade ut ur min gamla lägenhet, för då tog jag ju bort alla de där och det var inte en fläck efter dem. Det är nog mer av ett wallhack. Snyggt, Raven. Välkommen också. Första meddelandet i streamen. Snyggt.
Hadouken hojtar om att The Vanishing of Ethan Carter är gratis på Epic just nu också. Det har jag faktiskt inte kört. Så bra tips. Skulle inte sätta upp tyngre saker med det, känns som en tidsfråga tills det rasar. Nej, de har ju en rekommenderad vikt, de här cardboard-grejerna. Men man kan sätta upp flera. Om man vill ha typ lite större tavling. Typ, jag har en sån här 70-100 tavla. Då har jag 4 stycken sådana på. Men det funkar bra. Nu kör vi. Ingen aning om vad det här är. Jag bara såg att någon pratade om det på Twitter. Stacklands. Click this pack to get cards. En villager. A hard-working settler. Attack speed 2. Hit chance 60. Skada 1/1. Can't be sold. Berry bush. A bush with delicious berries in it. Rock. It looks sturdy yet punchable. Wood. A simple resource. Coin. Humanity's best friend. Reservoir right. Nej, men det är inte, det blir inte fläckar efter de här om det är de du menar. Det syns verkligen ingenting. Det 3M är fabrikatet som jag har använt. Stacklands heter det här spelet. Jag har uppdaterat titeln. Jag hoppas att det syns för er. Man kanske måste ladda om fönstret i och för sig. Men jag ska försöka repetera det as we go. Hallå, Billy Rim är här också. Välkommen. Drag the villager on top of the berry bush. Då börjar det någon slags liten process här när man stackar de här korten. Vet du vad det här UI't påminner mig om? Heter det Cultist Simulator? Eller vad hette det? Shit, vet någon vilket spel jag tänkte på? Punch a rock. Whoa. Humble Beginnings pack is now available. Continue. Sell a card. Shit, va? Chatten rasslar på, jag hinner liksom inte ens med. Men visst är Cultist Simulator det som man drar kort över varandra? För det finns ett annat kultspel också. Shit, nu har det hänt någonting. Feed villagers, men du vill ha en... du vill ha ett bär. Okej, han åt upp det själv. Start a new moon. Okej, nu ska vi sälja ett kort. Ska vi sälja coin? Nej. Vi säljer en sten. Buy the humble beginnings pack. Vi har bara 2, så vi måste sälja en till sten. Hur köper man det? Buy the humble beginnings pack. Tree made of wooden sticks. Berry bush. Och en till tree. Vi behöver ju få mer mat. Punch a tree ska jag göra också. Shit, vad stressigt det är att tiden går. Shit, den går fortare. Jag trodde man kunde pausa. Carve a stick from wood. Grow a berry bush. Kan man... hur gör man det? Hur gör man det? Grow a berry bush. Grow a berry bush. Shit. Han åt upp alla mina bär.
Ska jag använda pinnen? De där går inte att kombinera med varandra. Det är någon slags valör på dem. Så ett 2-kort kan inte ligga ovanpå ett 1-kort. Men ett 1-kort kan ligga ovanpå ett 2-kort. Nej, det där var inte rätt. Så för det här är en 1. Den kan ligga på en 2. Men den kan inte ligga där. Fast det stämmer inte heller. Farma berries och kanske få berry seed. Okej, vi provar då. Vi kan inte interagera med berry. Stick och berry kan inte göra någonting ihop heller. Stick. Där händer ingenting. Någon idé? Ideas. Nej, jag har inga ideas. No ideas. Nu känner jag mig dum. Ja, precis. Så man ser om det är inramat. Om man kan lägga kortet där eller inte. Slå till ett träd. Köp ett boosterpack. Ska jag köpa till boosterpack? Då behöver vi pengar. Okej. Jag får ingen info. Det står bara quest grow a berry bush. There's not enough food. One human will starve of hunger. Uh-oh. Shit. Corpse! Game over. All humans starve to death. Okej, det här... Jag måste prova en gång till här. Cardopedia. Vi måste lösa det här buskeproblemet. Okej, och nu måste vi göra det här fort för att vi inte ska starve to death då. Då behöver vi ha bär tillgängliga för innan the moon är över. Varför får man inga instruktioner? Är det här tunic eller vad är det? Ja, det kanske är trendigt där med att ha de här spelen som vi inte håller in i handen. Jag minns att när Cultist Simulator var en grej så var ju det ett spel som inte heller berättade vad man skulle göra. Men det var så himla spännande för att man tog reda på det genom att bara para ihop olika kort och se vad som hände liksom. Det var ju halva grejen och det var väldigt, väldigt kul att utforska det. Hallå Frostbringer. Säljer min stick. Flint? Used to start fires. Stick och flint, då vet vi vad som händer. Eller hur? Hallå brorsnor, god kväll, god kväll. Man ska kunna få jord vilket behövs för att odla. Jag har googlat, okej. Intressant. Campfire! It can be used to cook foods. It looks warm and cozy. Då är frågan hur man rimligtvis ska få tag på jord. Är det liksom att köpa ett till boosterpack som Billy säger? Vi testar det. Om du äter mycket kanske kan skapas i jord. I like how you think. Ja, vi är på väg. Det kommer att bli ett tillpack. Vi behöver bara producera lite resurser. Vänta, det där är mat. Vad betyder det där? Every month you need 2.
bla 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 to feed your humans. You currently have one. So you won't lose your humans. Men det har jag ju förstått vid det här laget. Maximum amount of cards is 20. Intressant. Sådär. Pack. Exakt samma sak i det packet. Exakt samma sak. Vad händer om jag gör sådär? Nej, här går jag bet. Är det här var svårare än vad jag tänkte att det skulle vara. Apple! Keeps doctors away. Berry och apple. Det blir fruit salad. Okej, det var inte riktigt det vi skulle göra heller. Men jag är glad att det händer. Fruit salad. A classic ancient food. Nej, är det lite för mycket mat för mig egentligen. Okej, vi ger en chans till. Vad? Hur ska vi få till? Jag vill typ elda upp saker. Stick, berry, wood, stick. Stick och apple. Fem pengar för fruktsallad. Ja, men soil! Soja! Bra, det var bara att liksom fortsätta. Bra dunderbyxa, du kickade igång mig där. Så. Gött. Det var att köpa mer packs som var grejen. GG. Jag skulle vilja ha det här på en padda liksom. Det känns helt rätt. Det här är banken. Fruktsallad och mynt. Creating a stick. Growing a berry bush. Nu kan vi ju spola upp tiden. Nej! Okej, den tar portioner av den. Och den är fortfarande värd 5 även fast jag tuggat på den. Fett. Så speedar vi upp här. Vi vill ha en ny buske. When in doubt, buy all out. Exakt. Buy. Snyggt. Seeking wisdom. Då vill vi ha en sån. Stick shed berry bush. Men varför de ser inte ut som... Aha, okej, det här är att researcha. Eller? Det ser ut som att jag håller på att få en god idé här, men jag vet inte hur jag ska utnyttja den. Vad tror vi? Ännu ett mysterium att lösa. Wood på shed. Jag har ingen wood, jag gjorde sticks av dem. Stick, stick. Oops, I sold it. Jag tänkte att det var en grej, men det var inte det. Shed.
Om jag drar den på villagen då? Nej, det funkar inte heller. Jäklar vad PS5-spelrea det var på många sidor nu då. Blev det några PS5-spel? Jag har inte köpt några. Jag har så mycket att spela ändå. Build a house. Ja, jag går lite bet på det här just nu. Det är säkert så att om jag brute-forcar i det här så kommer jag säkert att komma på vad det är som måste göras här. Men till exempel köpa mer pack. Det känns som att det är en lösning. Köp mer Humble Sade underbyxa. Men jag tänker att det kanske är dags att gå vidare till nästa spel. Bara så att vi hinner igenom. Men trevligt. Stacklands. Oops. Stacklands. Har en mysig look och mysig musik. Lite klurigt. Lite spännande. Och ja, jag skulle kunna tänka mig att fortsätta spela det här lite mer. Blir lite stressad av det här spelet. Ja, det var ju ett problem att man inte kunde pausa. Jag hade gärna sett att man kunde pausa det här spelet. Då tror jag att det hade varit mer i min stil. Men jag måste fan kolla vad... jag vill inte visa hur Cultist Simulator... Ja, det var det. Vad heter det andra kultistspelet då? Det finns 2 kultistspel. Okej, jag har det inte installerat nu, men kolla in Cultist Simulator om man är sugen på något väldigt speciellt kortspel som bara utvecklas och blir större och större och större på nivåer man aldrig hade trott varit möjligt. Ganska länge sedan jag spelade det. Men minns det med värme. Ha det gött, Aron. Tidspress är ett insta-nej från Carpe. Chantio säger tidspress är inte min grej. Nej. Det var tidspress från Springer. Det var just för att det gick tid. Och man var tvungen att mata sin villager. Så att den inte dog. Nu ska vi titta på Weird West. Play your cards right and coming out here could be the best thing that ever happened to you. If you can survive, that is. Because here's the thing. This ain't quite the Wild West as you know it. There are ancient powers at war with each other. Strange entities lurking in the dead of night with their own rules and their own peculiar motives. No matter which side you take, you better watch yourself. Don't get me wrong. Rewards are waiting for those who are brave enough to unveil the mysteries out here in the land of opportunity. But opportunity can come in a pretty high price. Welcome to the Weird West. Västman har redan varvat det här. Jag ska bara dra ner musiken lite. Vad var det där? Lite monster och gött. Boy, jag drog hem det här på Game Pass. Om det kan vara något som lindrar prislappen. New game. Let me guess, friend. No idea who or where you are. Okay, brand's ready. Then it's time off you go, we're counting on you.
Försöker ha en blandning, Embla. Your journey begins. Difficulty normal. Tutorials on English. Jaha, jag var tvungen att hålla. Fenriria säger Weird West är ett intressant spel. Har sett en stream av det och det såg riktigt kul ut. Välkommen! Första chattmeddelandet från tittaren. Aquatini är här också, hallå. Somewhere in the Weird West. Used to be you were one of the most feared bounty hunters in all the West. But you gave that up. Buried your irons. Traded them for a normal life. Tonight, though, that's all gonna change. Destiny's calling. And it ain't taking no for an answer. Rogue Rouge har spelat någon timme, gillade skarpt, snygg och diggar western / supernatural vibbarna. You ain't taking our land, monster. Not after land. Take the adult, kill the kid, no meat on the bones. Now let's move. Lost coming. In the air, smell of gunpowder. Your son dead in the dirt outside. And a burning at your neck. Like you've been branded with a cattle iron. Okej, så jag går runt med Wast. Oj, att det var isometriskt. Jag tänkte... ja, spännande, spännande. Rör på kameran med musen. Det har jag precis gjort redan. Shelves. Där, vad hittar jag där? Offerton Valley, Summers End Rose. Jane, you're alive! Jane heard gunshots from town and came running. It was those still waters. Floods take them. Looks like they hit every farm from here on out to Galen's Crossing. They killed your boy. We'll bury the bastards for what they've done. But I ain't seen your husband, Alonso. If they took him, we gotta move quick before the trail runs cold. Weird West heter det här spelet med mentalmorfos. Okay, I ain't see where they went, but I got one of the Stillwater bastards alive back in the Grackle jail. We can squeeze the dog for answers. Better grab your shooting irons, partner. Got a feeling we'll need them. Okay, call themselves a family. Huh. Inbreds, maybe. They run ammunition, liquor. Least they used to. But now they seem to be in the business of taking people. Something's different, and I aim to find out what. Okay, what? You forget we buried your old revolver out back with the rest of your gear when you retired. Once you're healed, meet me back at the jail. Look, I know you thought you was done with those bounty hunting days, but they ain't done with you. Andra spelet i lådan Gandalf, det stämmer. Here, take this, a portable relay, newfangled, good for communication in case we gotta split up. I'd say welcome back, but I reckon I won't. Okay, dig up your bounty hunter cache. When you gain a new objective... Jag tar ett ägg. Det första spelet vi spelade var... Stacklands, ett litet kortspel. Weird Wolf Ava. Kul att man kan gå runt och leta i allting. Man bara, hej, vad har det här då? Päron, gott. Här var det tomt. Nej, den där vill jag inte ta. Här har lite bacon. Nej, det var ribs. Shit, jag får Fallout-vibbar. Nu slog det mig. Vad glad jag blev. Tongs.
Find a shovel. Men jag var ju där. Okej, jag begrava min son också. Finns det berry bush i spelet? Om det finns, då kan vi... då behöver vi lite jord först. Okej, så jag plockade upp en grej, men jag glömde equippa den. Hur equippar jag, tror? Så där kanske. Vad fan tog den vägen då? Shovel. Jaha, jag skulle bara stå på den. Där har vi mina prylar, mina Bounty Hunter-prylar. Been a while. Aiming your pistol. Just det. Pew, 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 pew. Sådär. Vad innebär isometriskt spel, Fenriria? Jo, det innebär ju att man har den här snett ovanifrån vinkeln och att det ofta kanske är byggt runt, att spelet är byggt över ett grid. Alltså ett rutnät. Där saker liksom står och är. Oj, jag råkade sparka min sons grav. Så just den här snett ovanifrån kameravinkeln och gubben som går runt är väl den typen av spel. Fått någon post? Supper after the Spirit Hall meeting. Jane ought to come to supper next week after the preaching's done. Morgan's making his famous rabbit stew, Huck's favorite. Let me know when you come into town. All right. P.S. Hope Huck's liking that new teddy bear. Chloe insisted on sewing it special for his birthday. Plockade vi upp hans nalle? Ja, det spelar ingen roll för han är död och begraven nu. Grackle. 3 timmar tar det att resa dit. Här finns det också en tidspress. Är det som är det gemensamma temat? Nu blir vi attackerade av coyotes. Gud, vilken tur att jag är fucking gunslinger. Tog lite skada ändå. Jag tror jag var så övertygad om att det bara kom en till, men det var 3 till. Mat. You found some raw food. Stop by any location with a fire or stove to cook up a meal and regenerate some of your HP. Vad kan jag göra här? Barbecue ribs. Jag behöver inte stå i elden kanske. Då kommer jag behöva mat ännu mer. Hur slutar jag brinna? Vatten! Vad är det som händer? Okej. Jag ska inte stå i eld. Är det jag lärt mig. Mashed potato. Ja, Mosterkatten gör ett bra tillägg här på isometriskt. Egentligen innebär isometriskt också att prylars storlek i bilden inte förändras. Alltså det finns inte ett perspektiv. Så att du vet, när man lutar kameran snett över så blir ju saker långt borta blir ju mindre. Eller som i kameran här, mina händer blir större. Men det isometriska perspektivet har liksom samma storlek hela tiden. Detta stämmer.
4 hundar som ville komma och hälsa, alla skjutna av en galen tant. Detta stämmer också. Ska vi se vad som händer då i Grackle. Panic in the air. Folks hollering. Death and dirt. Death and Dirt tycker jag låter dåligt. Not yet my heart. Please. I could hear people trapped in the fires. Hon har lite bröd, så jag tar din... Oh, stealing. Be careful, not all items can be picked up without consequences. Other characters' belongings will be marked in red if you move to interact with them. If the owner sees you stealing, your reputation might suffer. Okej, då ska jag inte stjäla grejer. Detta lärde jag mig redan i The Forgotten City. Jag är en gravplundrare. Jajamän. I can still hear the screaming. Det är ju någonting fruktansvärt som har hänt här. Junk item. Man kan ju hoppa också. Coyote Express. Unbreakable door. Floods, gotta say it's good to see you wearing shooting irons again. That farming life never did suit you. Now let's give this Stillwater bastard the squeeze. You tell us what we want to know. We'll only break a few fingers, leave you enough to scratch your ass with. Y'all used to run ammunition, not abduct people. What's different? Kiss my ass, lawhound. I ain't telling you cuss. See, the thing is, when your voice shakes like that, I don't find you convincing. You find him convincing, partner? Why don't you turn the screw on this asshole? Threaten... Break his pinky. You crazy bitch, I can't tell you nothing. He'll kill me. Break his ring finger. All right, the new boss. It's Shelby Cross. Shelby Cross, Floods almighty. He ain't no man, he's a siren. They ain't normal, they eat people. I've been trying to track down Cross for years. Now we're close enough, I can smell the cannibal bastard. Vi vill inte ha en kokbok för det här, mossekatten. Det framgår nu. Where'd Cross run off to, huh? Where'd he take Jane's husband? Get harvested, dog! Break his trigger finger. Alright, I'll tell you. They're meeting at a camp 5 hours northwest towards Offerton Valley. Yeah, take ya. Ugh. Trail's hot, no time to lose. I'll holler in that relay if I learn anything useful. Be careful on the road. Nasty rumors of the plague lately. I gotta stay here, keep the town safe. You give 'em Floods out at that Stillwater camp here. So, it's sirens who took your husband. Flesh eaters. Best find that Stillwater camp while your husband still got blood in him. Jane, it's my husband, Jason, the blacksmith. Them Stillwaters took him. He was screaming and I couldn't do nothing. You're wearing your bounty hunter gear again? Never thought I'd see the day. You headed after them? They took your husband. So you aim to find him. If you come across my Jason, make sure he comes home safe. I give you anything. Oh, how about my pistol? You'll need good irons for your work, won't you? Please. Sure, let's go. You always been a good woman. I bet he'll be locked up with the rest of them. Keep your ears open. I better call out if he sees you. I ain't got much left but my pistol, but it's yours if you bring my sweetheart home. When the world gets so dark. Jag har 5 days left också. Shit. Tidspress hörni. Är det? Varför är det så här? I och för sig bra för sådana som jag som sparar på quests. Och sen ska beta av allting på en gång och sen glömmer bort vad jag skulle göra. Merchants. We're cursed by witches, that's it.
Meeting folk like you out on the road is what gets me up in the morning. Next time I see you better bring me some good stories from your travels, huh? Jag är ju inte den mest rikaste personen. Sell all junk. Pengar. Lockpick. Pickaxe. Pistol slugs. Den behöver ju ammunition. Så. Ain't wise to be light on supplies out here. Like to get it by zombies or what have you. Need anything? Nej, de hade ju exakt samma saker. Infamous gunslinger. Alla är infamous gunslingers. Ah shit, man kan ju rulla! Ja, jag håller också på att spela Norco just nu. Hoppa och rulla såld. Detta är Elden Ring, hörni. Finns det fler plattformar förutom Xbox och PC? Någon i chatten kanske har koll, annars så kollar vi upp det strax. Moving silently. Sneak. Stealth. Knocking enemies unconscious. Du kan ju, behöver inte ta med henne. Okej, så tall grass är fortfarande en grej. Såg ingenting, du har inte sett någonting. Här gillar man ju. Göttigt stealth. Eltuv, det här är Weird West vi spelar just nu. Using cover in combat. Family business is better than ever. Ha! Shit. Jag behöver inte snika längre, tror jag. Okej, så nu har jag ju deras vapen. Sharps Quick Iron Service Rifle. Okej, den auto-equippades ändå. Nu såg jag inte hur man bytte vapen. För jag fick upp något tooltip där precis. L-alt. Eller? Westman, har du en snabb guide på hur man byter vapen? Sånt här spel hade jag älskat som multiplayer co-op, ser jag här på Pi. Ja, kanske det. Ja, no ammo. Nu måste jag byta vapen, säg hur! Hjälp! Kan jag bara... Nära. Men vad gör L-alt då? Varför står det där nere? Fast den inte gör någonting.
Eller är det för att det inte har några... någon ammunition? Okej, så det är olika sorters pistoler. Och man kan bara ha en av dem i taget. Men man kan ha en rifle också. Och då har jag ingen ammunition och då kan jag inte byta till den. Vad är det här då? Ja, det är den. Gratis medicin i alla fall. Kan man göra med dynamit? L-Alt. Där kom det, vapenhjulet. Gratis medicin i USA. Wow, bara tat. Okej. F5 to quick save. Det gillar man ju. En hövding som du ska åka på en cykel med. Still waters rule the west. Tunnel snakes rule. We're the tunnel snakes. That's us. And we rule. Okej. Vi klarar den här kartan och sen går vi vidare till nästa spel. Jag vet inte, jag kommer nog säkert hålla på längre än vad jag har sagt att jag ska hålla på. But that is fine. Nymph Relic. Vad fan är det? Hur plockar jag upp den? Consume to learn class or weapon abilities. Roundhouse kick. Shrapnel mine. Fan the hammer. Bow. Melee. En kick tar vi. Okej, så på ettan så gör man en roundhouse kick. Här framme är det skitmycket fiender. Nej, men se inte mig. Jag gömmer mig. Jag ska döda den här. Han riskerar hela den här operationen. Jag har ju dynamit. Hur kastar vi den då? Det blir kul. Nej. Helt okej ändå. Jag är ganska nöjd med den. Hur känns siktet? Är det svårt? Jag tycker att det känns ganska bra. Oj, nu råkar jag begrava henne istället för att gräva upp henne igen. Nej, men det känns som att jag har ganska lätt för att sikta här. Den pekar precis dit jag ska. Dit jag vill att det ska. Så jag tycker ändå att det känns rätt bra. Nu kör jag med mus och tangentbord. Kanske är annorlunda om man kör med handkontroll, såklart. Lockpick, det glömde vi köpa. Och gratis medicin igen. Där fick vi en lockpick.
en weird väst. Som är en väst. Fattar ni? Den åkte på direkt. Nice. Shit, vad mycket folk det var här alltså. Nu skulle jag behövt ha den där dynamiten igen. Jag har en lite mindre... Det är mindre dynamiter. Ah! Vänta! Jag har fel vapen! Ah! Shit, nu var det jag som dog. Eller? Nej! Jag trodde det var jag. Gud vad mycket pistoler jag kommer ha och kunna sälja av till alla. You spotted some footsteps, investigate to pick up the trail. Stannar tiden när du väljer vapen. Jag såg faktiskt inte om du gjorde det, jag blev så stressad. Men det här tyckte jag ändå var väldigt trevligt. Fallout-vibbarna finns här på ett bra sätt, men det har ju ändå en egen identitet. Att det är ju sitt eget westernspel. Det är inte som... Det känns inte som att det är Fallout i western. Men det har ändå vissa delar som jag har saknat från de gamla Fallout-spelen, om ni fattar vad jag menar. Det här kommer jag nog absolut spela vidare på. Jag behöver bara få lite kläm på hur stridssystemet fungerar så att jag inte får sån där panik som jag fick nu. Men kul! Ja, det här var en positiv överraskning tyckte jag i alla fall. Roligt Weird West hette det. Och nu ska vi hoppa vidare till nästa spel och hoppas att det där jävla mastodontspelet har laddats hem. Det tror jag att det har. Yes, baby. Två spel av 5. Ska vi hoppa in i Angelicas tips härnäst då. Angelica tipsade mig om ett spel som hon hade spanat på, som inte är nytt, men som precis har släppts i full version. Det har nämligen funnits ute i Early Access med begränsat antal kapitel ute, men nu släpptes det sista kapitlet och då även fullversionen. Så det vi ska kika på heter Not for Broadcast. Ni får hojta om ljud och sådär. Men det här var alltså spelet som krävde 40 gig. För att det här är ett FMV-spel. Det är riktig video i det. Ja, men jag heter ju Juntan, sa jag. Juntan. Experience the story without the stress. Intern. Broadcaster, a balanced experience. Non-broadcast mechanics. Ingen aning om det. Embla kanske vet. Vet du vad jag vill ha? Subtitles. När det zoomar in på en TV är det alltid ett läskigt spel. Jag skruvar ner lite för det var lite högt. Politisk humor med mörka undertoner. Jeremy Donaldson is the country's most popular and trusted news anchor for now. Oh! But I've got a bit caught up, so you're gonna have to run the news
going to stay on the phone and help you. Okay. First, I'm going to give you a quick tour of the broadcast room, so if you're not doing it already, look forwards towards all those screens. Okay. Right, look up at the top. That coloured bar is your audience. Den här uppe. You want to keep the viewers going up and not down. Underneath that, you've got the screens. The one on the right is the broadcast screen. That's what the viewers are Det är seeing at live. home. Det här är som att sitta med OBS. Jag har ju OBS här på sidan. Screen there in the middle. That's the one you control. Now the four small screens on the left show the different signals coming from the studio, and you can choose between them using the numbered buttons on the vision mixer at the bottom left. Okej, här. Don't worry, I'll talk you through it and you'll pick it up in no time. Now, have a look to your left. Ja. These plugs control everything in the studio. I've left them set up for you, so provided you haven't fiddled with them, all you have to do now is throw the master trip switch and we're in business. Once you've got the power on, face the front again. Okay. You can see on the broadcast screen Sensor. that we're in the end titles for the show before us. Fortunately, they go on for fucking ages, so there's plenty of time for me to explain. Oh, right, okay, they're over, so we haven't got long now till the broadcast. Right, quickly, mate, look down under the desk. You can Okay. see a load of videotapes on the left. They're your adverts. Pick any three and load them into the machines on the right. When you've done that, look up to the front again. Oh, that didn't actually take as long as I thought it would. So we've got a few seconds. I suppose I ought to warn you that tonight is, as I'm sure you know, election night. Och då skickar ni praktikanten på att ratta tvn. By which I mean if you make any mistakes, we're getting fired. Okay. So stay on your toes, mate. You should be getting the signal any second now. When you get the signal, select screen 1 with the vision mixer and we're ready to go. Prawn and mayonnaise? You know seafood makes me come out in pustules. Yeah, thought it might increase our viewing figures. You offer me prawns every day. Jag tror inte att det här ska gå ut. Show love. You're trying to kill me. And yet you persist. Going in 5, 4. Good evening, I'm Jeremy Donaldson. Our main stories tonight. Okay, we're all good. Next is going to be the throw to the news titles on screen 2. There'll be a countdown, but I'll count you in as well. Just relax, mate. It's all gravy. Okej. Honest Andy's totally independent. And Det här blir jag stressad av också. Det här är också ett spel med tidspress. Free for free nu, kompisar. Celebrate as popular footballer Johnny Hamsleeves wins Sports Personality of the Year. And a spoonful of sugar. Megan will be chatting with movie star Lawrence Blunderclatch about his new movie, The Medicated. And, of course, we'll be going live to Advance Headquarters to Oj, hear what the shit. leaders of the 8, scheduling 7. party have to say on their historic Right, button 2 in 3, 2, 1. Lovely, mate. Man kan använda 2:an på tangentbordet. Next thing is to throw back to Jeremy with button 1 when that globe in the middle shrinks down and vanishes. Det här är ju precis som att ratta OBS. Vad händer om jag fuckar upp lite grann? Going in 5, 4, Bit early there, mate. 3. But first, the votes are in and it's a decisive win for Advance. We often get a bit of interference around this time, mate. Keep your eye on the machine at the bottom right. Use that slider that's flashing or your scroll wheel to move the wave up and down, keeping the green bit in the white bit. Nu får vi titta igen, det här är bra. Oj, okej. Så. Och nu går de ner igen. Här är exakt som att streama på Twitch. Right, it's going well. All you've got to do now is play the advert at the end of the segment. Make sure you don't play it too early or we'll all get fired. Now the clock at the top is counting you down to the advert. When it reaches 0, press one of the 3 De här play tre, ad okej. buttons over there at the bottom right. I normally play the first one at the first break and so on, but you can play them in any order you want. I'll count you into it as well. Dunderbyxa, Keep your lycka eye till. on the clock. Okej, 4, And 3, 2, 2. 1, advert. 1 minute back, everybody. Jeremy, I need you to fill after the ads. What? Why? Wanker Snatch is running late. I thought I'd ask him about the election. Personally, I wouldn't try to confuse him with any big words. That's the same policy we use with you. I thought that was our little secret. It's all right, he doesn't remember anything I tell him. I'm deeply uncomfortable with your burgeoning friendship. Me too. Yeah. Wicked. We've
made it to the first ad break. You're doing great, mate. But this is where it starts getting a bit trickier. Okay. This next sequence is what we call a multicam sequence, because you're going to be cutting between multiple cameras to keep things interesting. A lot of it's down to personal taste, but here's 3 good rules of thumb. 1. Try and keep the shot on whoever Här tar ni is tillbaka doing till mina gamla e-sportsdagar. Det gör det. Don't stay on the same shot for too long, 10 seconds at the most. So if you're on the person who's talking, try and throw in the odd reaction shot or pull out to the wide shot for a bit just to keep it interesting. 3. Don't stay on reaction shots for too long. A couple of seconds is usually enough. Then the audience want to see who's doing the talking, yeah? Stick to these rules and you'll be fine. Okay, It's not okay, as okay. complicated as it sounds. You've seen programs on television, haven't you? Make it look like those. Might as well get Efter kan man få se hela sändningen och reklamerna och allt. broadcast to start. Try and stay ahead, mate. Inklusive allt de pratar om bakom kameran. Kul, Emra. Thank you so much. 10 seconds, everybody. This exclusive offer is available for a limited time. Counting in 5, 4, Okej, nu ska jag styla lite här då. 3. Welcome back to the National Nightly News. Later we'll be hearing from shock election winners Advance. But first Get up, ready to go to Megan on screen 4. is here with a star of both stage and screen. Megan? Thank you, Jeremy. Megan Wolf, culture correspondent. And today I have a guest who starred in everything from Shakespeare Right, to go to shop Blunderclatch doctor. on screen 3 when she says his Joined name. today by none other than Lawrence Blunderclatch. Thank you so much for coming on. Oh, my dear, I do hope you believe me when I tell you that being with you here today is among Switch to 2 for the wide now. Det har jag redan gjort. May I say having I'm you way here ahead. with us is among ours. Right, now just try and stay on whoever's talking. Latest movie, which is called The Medicated. The medicated, yes. Wow, what was that like? Well, as I said to Peter at the rack, Give us a look at Megan's reaction. I worked with him on Åh nej, jag blev avstängd! Nej, vad kul! The rate is plummeted because your vision mixing was too fast. Jag var tvungen att prova, jag ville se vad som hände. Okej, en intervju ska jag klara av. Nej, börjar om från början, helvete. Nej, jo, okej. Okej. Vi ska ta den här intervjun nu. MTV-klippning. Ja, skönt med en checkpoint-angira. Don't stay on the same shot for too long, 10 seconds at the most. So if you're on the person who's talking, try and throw in the odd reaction shot or pull out to the wide shot for a bit just to keep it interesting. 3. Don't stay on reaction shots for too long. A couple of seconds is usually enough. Han står och divar sig lite här i bakgrunden. Han står och skriker åt någon. Piss off! Shit, det här jag märkte inte det här förut för att jag pratade med er. Quiet in the studio. Thank you so much. 10 seconds, everybody. Oh, he's a rude one. Counting in 5, 4, 3. Welcome back to the National Nightly News. Later we'll be hearing from shock election winners Advance. But first Get ready to go to Megan on screen 4. Okay, is Megan. here with a star of both stage and screen. Megan? Thank you, Jeremy. Megan Wolf, culture correspondent. Jag var lite And snabb, today I have men... a guest who starred in everything from Shakespeare Right, to go to Blunderclatch on screen 3 when she says his joined name. today by none other than Lawrence Blunderclatch. Thank you so much for coming on. Oh, my dear. Go to 3, go to 3. Okej då. That being with Men jag vill ju se den här creepy interaktionen. May I say having you here with us is among ours. Right, now just try and stay on whoever's talking. Latest movie, which is called The Medicated. The medicated, yes. Wow, what was that like? Well, as I said to Peter at the rack, that's Peter Jensen, the director. Give us a look at Megan's reaction. Lovely. Now back to Thunder Twat. Thunder Worked with him on twat. several movies, all terribly successful. I said to Peter, what a wild ride this has been.
And you know what, Megan? I really meant that. Wow, that is fantastic. And Wow. am I right in saying that the character you play in this movie is quite an academic one? Absolutely right. A scientist. Was that a challenge at all? What exactly are you implying? But seriously, yes, you're right. It was a complete departure from my last starring role. Det är rätt kul. Jag skulle kunna sitta och göra det här som ett jobb. Bullet Man. You'll remember that was a true story. Ring mig, One SVT. soldier's fight for a love that surpasses all others. A love, of course, for freedom. I think it's grossed over $1 billion, but obviously, who's counting? It's a role that saw you scoop 2 Best Actor awards, if I remember correctly. It's so sweet of you to mention it, but I really am not in it for the awards, although those 3 little statues do take pride of place on my mantelpiece. With all the others, I'm sure. So, if you're not doing it for the awards, what is it then that drives you? That is a beautiful question, Megan, and not easy to answer. Like you, I'm afraid. Cut me, and I will bleed. Vad är det här för jävla idiot? Often, that's how it feels, doesn't it? Been on that shot a bit long. Giving, suffering. I suppose in the end, I do it for the difference it makes. I do it for the people that I inspire. The little people. The little people. But most of all, I think I do it for the positive change that I can bring about in the world. And today, of course, we're in for some real change, it looks like, in the coming few months. What do you make of this historic election result? Oh, well. Well, now you're asking. Historic election result. Indeed. Historic is the word. Well, difficult, isn't it? Very difficult. But I think I've always been quite clear that when it comes to politics... Ja, det tickar uppåt. Vi har bra tittarsiffror nu. Strive to not fuck things up. Shit, he swore. Oh, well, don't worry, he won't do it again. Shit, he did it again. Okay, don't panic. Okej, måste vi censurera honom. Oh boy! Right, they've swapped the shot of Jeremy on screen 1 for a VT of the movie clip. You'll get a countdown on the screen, but I'll just let Megan cue you in. My character, Dr. Lance Hemlock, is faced with a decision that could affect humanity's very survival. Exciting stuff. Let's take a look. Cool, looks like Blunderclatch is losing it in the studio, but we ain't got time for that. There's more interference coming. It's a bit trickier this time, mate. Use that little flashing joystick to the left of the knob, or hold down your middle mouse or Alt on your keyboard, and as the frequency changes, match it to the white bit by dragging right. You think I don't know that? Now we're going to squash the frequency back by dragging left. Wow. Det är så mycket att hålla koll på. Jag liksom måste vara laserfokuserad här på frekvensen. Men det händer ju grejer i studion också. Och på det här klippet. Next we're going to change the amplitude. Same as last time. Little joystick or hold Alt or middle mouse, and this time push upwards. Upwards, mate, upwards. But I didn't listen. Doctor. I'm drowning, Lance, you said. Need to see this. Right, now let's match it back by going downwards. Det här är... The virus. Jag har inte tid att expose him, jag måste hålla på med de här jävla frekvenserna. This formula, this is the key. Not bad, you'll get it with practice. Tänk om jag får sparken. We have to ask ourselves. At the end of the clip, you'll want to play another ad. Remember to use the clock at the top to count you in. Precis, och det är de knapparna Westman som jag måste klicka på nu. I guess I better explain how to deal with bleeping out swear words. Ja, tack, gärna. As you probably notice, the broadcast screen here is about 2 seconds behind the master screen here. When someone says a naughty word, the bleep button lights up, like this. 2 seconds later, you'll hear that swear word going out on the broadcast, and you need to hold down the bleep button or the space bar on your keyboard for as long as. Jag gillar att det finns tangentbordsförkortningar till det mesta här. Getting used to hearing 2 things at once. Just stay calm and you'll get it. And if you can't tell when to bleep, just above the button, you'll literally be able to see the sound scrolling by. All
you'll have to take your eye off the screens. That's why real professionals do it by ear. Most people Shit, like to så have mycket the att hålla koll volume på of the alltså. podcast screen a little bit below the master screen. Let's set it now. As you turn it up, you'll hear the advert getting louder. Okej. Set to start censoring. Like I say, it takes a little practice, but I'll try and help you through it, and soon we'll have you bleeping like a pro. Remember, button lights up, count 1, 2, and hold it down. Jag censurerade honom nu. Crazy Neil. Remember to select screen 1 now that you've got the feed. Don't wait for the broadcast to go live. That's too late. You can use the number buttons on your keyboard, 1 to 4. Seriously, Hogwarts. 5, 4, 3. Ja, det här kräver 100% koncentration, det märker jag nu, för att det är ett antal saker som pågår på skärmen samtidigt. Väldigt kul att Embla flaggar det här som ett kul spel. Så jag kan absolut tänka mig att spela vidare på Not for Broadcast, men jäklar alltså, det känns som att man jobbar på riktigt. Det känns som att det är ett riktigt jobb, att man är live på riktigt. Inte liksom helt annorlunda från att sitta här med OBS och streama, att man ska välja scen, och ni vet att ibland så glömmer man avmuta sig själv och sen så ska man sänka volymen och sen ska man höja volymen där och så vidare. Lite stressigt att jag har båda de två sakerna på varsin skärm. Att det är det verkliga livet och sen ett spel på den andra skärmen. Så att jag tror att jag skulle behöva liksom sitta lite för mig själv och lira det här vidare. Men kul koncept framförallt. Det är ju liksom så här det ser ut. I alla fall i de mixerum jag har suttit i. Fullt fokus krävs, men det är rätt roligt. Ja. Plus att läsa chatten, exakt happy. It ain't easy, but it's honest work. Eller är det det? Ha, kul! Not for Broadcast heter det, våra tredje spel för dagen. Vi har 2 stycken till som jag skulle vilja kika på innan vi stänger ner butiken för idag. Vi hoppar raskt från politisk satir till något helt annat, tänkte jag. Ska bara sätta upp det här på min lilla skärm. Har också ett fint litet speciellt kapitel de spelat in under pandemin. Ja, shit alltså, att det är ett FMV-spel ändå. Alltså, och det är ju då med riktiga videoskådespelare. Det krävs ju liksom ett helt annat maskineri och helt andra resurser för det. Kan inte tänka mig liksom vad det kan ha kostat och liksom hur mycket logistik som har gått in i det. Mot nästa spel som heter så mycket som Doki Doki Ragnarök. Det här är kul. Mentalmorfos vill gärna ha en lista på spelen som spelat hittills i textform. Ska skriva det då. Stacklands. Och sen så körde vi Weird West. Not for Broadcast. Nu ska vi ha Ragnarök. Det här är alltså ett datingspel som jag har förstått det. Och please, I'm in. Say no more. Vi ska choose your Eivor. A boisterous she-conqueror said to be descended from ice giants, known for both being huge and being huge badasses. Crushingly powerful with the axe and her charm, she has nonetheless seen nothing but failure on the battlefield of love. Will this Viking pillage the village of her dreams? Ja, då får man välja röst här. Okej, vem har vi här då? Just who is this grand artisan of Vikingship? Nobody knows where they hail from. Only that they desire an end to their loneliness. And being as grand as this can be a lonely fate indeed. Will this badass Viking find the Valhalla of the heart? This fearsome fellow enjoys axe play, being a huge badass all the time and long walks on the beach. But he's been struggling with powerful issues of self-confidence, almost as powerful as his desire to pillage. Will this hopeful Viking find glory and love? Men det blir väl She-Conquerorn, va?
Nej, det har jag inte sett. Sucker for Love, det måste jag kolla in. I am a mighty Viking, yet I've never raided a village before. All the other Vikings make fun of me for that. I'm so embarrassed. But one day, after a long night of mead-based partying, everything changed. Brave Viking. Who? It is I, All-Father Odin. What? Is this a dream? No, it's Odin. I just said that. Oh, right. Brave Viking, I have chosen you. It is time for you to conquer in the name of Odin, who is me. What is this conquering you speak of? Oh dear, looks like we got to start at the very beginning for this one. But nobody's got the time for that. I just have to teach you the basics on the go. Oh, that sounds so educational. It is! I have granted a quest unto you. Set forth and plunder all the land for the glory of Vikings. Monster Prom, menar du det, monsterkatten? Okay, so here's a blushing village. It's blushing. Emboldened by Odin's words, you set out to seek your quest. Your quest brings you to England, traditional target for Viking raids throughout history. It is here that you shall approach your first village. Your heart is beating faster. Your excitement could very much kill you any moment. And then, a village appears in your sights. What? A Viking? Oh my, I don't know what to say. I was not expecting a Viking invasion today. It's not like I want you to raid my coastline or anything though. Baka! You're greeted by the coastal town of Wareham. Fishery has provided these people with modest wealth. Quaint huts dot the hills. The populace, already worn down by the peasantry's harsh lifestyle, is also burdened by being English. It is a simple, perhaps even introductory village. Time to conquer. But your trusty axe weighs heavy in your hands. Before this village you feel ill-prepared. You can't think of anything to say. Could this be? Could this be nervosity? Do not falter, brave yet nervous Viking. Odin appears before you. Your surprise is barely surpassed by your awe, balancing out to a cool raised eyebrow overall. I know what you're thinking. What if I say something stupid? What if I come off like a total creep? What if I embarrass myself? Well, don't do that. Believe in yourself. See those hearts up there on top of the screen? Här uppe. Get one of those hearts and you have succeeded. Experts may aim for 2 or even 3 hearts. Every Viking needs their nap time eventually, so heed the number next to the hearts. It tells you how much more decisions you can make before the raids end. In the upper left you can find the mighty settings button. Smash that button for powerful options or for restarting the raid if you're a crazy daredevil. Now go out there and date that village. You gulp heavily. You face the village. Well, hello, warrior. I hope you like my easily conquerable treasure holds. What do you say, Viking? I'm a fierce Viking conqueror. Wow, you really are. That powerful physique, that powerful gaze, that powerful smell. I know being looted by roving bands of Vikings is all the rage among coast towns these days, yet I never expected it to happen to me. Brave Viking, you're doing well. Doubtlessly due to the after effects of the guidance I offered earlier. I'm sure you're wondering, but great Odin, where do I go from here? I was wondering that. I know, right? But fret not. As a Viking, you always have a number of powerful Viking actions at your disposal. Go on a raid, drink delicious mead in a fierce manner, praise me, your favorite badass god Odin, or invade England like the cool Viking that you are. Listen to the villages, and decide what the best course of action is to pillage your way into their hearts. There may be distinct hints for figuring out what to do. Casual havoc erupts among the populace, which starts realizing that their hometown is being flirted with. Clearly, there is that certain magic between you and the village.
Well, it's not like I know anything about Viking raids. You wouldn't be so bold as to just raid houses for treasure, would you? Oh, I'm ever so curious if you would, fierce Viking conqueror. Be so Hej, Relic. Det måste bra. Wow, brave Viking, remember what I said about hints? There was a hint just now. Wow, it's like I'm an all-knowing god of wisdom or something. So, what would you like to do now? Hon ville ju att jag skulle raida, det var ju det. Jag var curious att se om det var det som skulle hända. You command your mighty Viking fleet to attack. Cleaving and reaving and loving it, you wreak havoc on the unsuspecting fisher people. The riches are yours. And wow, are they ever. Using your unique reaving style, conquering with one arm, flexing your muscles with the other, you succeed beyond your wildest dreams. Incredible, mighty Viking! I see you know how to treat a lightly defended settlement. If you keep destroying and being a general plague upon these innocent people, I might just fall for you. Well, that was some action, wasn't it? Viking action! I've got 4 different ones, apparently. Impressive of you to count that high. Luckily, you do not sense any sarcasm, probably because you do not know what that is. What else are you capable of, Viking? Impress me! Roar, barf, or enjoy a number of highly intellectual activities. Känns inte som att den här byn blir flörtad av highly intellectual activities. Roar, barf eller roar, barf. Jag tänker vi kör på roar, barf. Struck with sudden violent indecisiveness, you try to choose both options at once. Your roar is fierce and your gastrointestinal upheaval ever so much fiercer. Fury and bad takeout food from last night propel all sorts of things onto the battlefield. It's like someone blasted through rotten cottage cheese through a bagpipe. And that's before you get the bright idea to start spinning. Viking, what is this fury you have brought before me? Such destruction, such volume, just how do you keep screaming while that is going on? I'm scared but also impressed. I am in awe of your disgusting power. Vi har fått ett hjärta. We're good. Det här var rätt svar. I'd love to see the destruction it can bring just somewhere else, please. Det var fel svar. Time is growing short. You barely began pillaging, and yet the day is almost over. You were so immersed in your first real plundering experience, you forgot all about the time. Soon you'll have to turn back before you miss nap time. But first, one last Viking action. Think of all you've learned, brave Viking. What might be the best course of action? Choose wisely. What will it be, Viking? Raid. Det är ju raid, eller hur? Expectations are high. You do not want to disappoint your dear tutorial village with half-hearted mini mayhem. Nothing but the most impressive, most charming raid will do. You begin to power up with a number of self-confidence boosting exercises. I would recognize that power-up behavior anywhere. You'll show me another pillaging tour, won't you? I'm so curious to see your full flirting power, you saucy Viking. And your full flirting power it is. Emboldened, nay, enarmored to a previously unseen degree, you unleash the Viking within. Oh my! I see all your bragging was not just an empty front. You clearly know how to bring the invasion when it counts. Your raid has found an end. Doubtlessly, you have acquired riches beyond counting, which may not be a lot actually, because you're not all that good at that counting thing. Yet all the riches in the world would be meaningless if you could not brighten this village's day. The village surveys the utter destruction that has been brought upon the settlements. Traces of badass Vikings flipping out can be seen everywhere.
Walls were toppled, treasure holes raised, a farm has been turned upside down. Chicken, formerly held captive, now roam free to seek vengeance on the fleeing farmers. Mead spills result in naturally occurring lake systems. And you feel the village's warm smile. What a day! Viking, this was truly a romantic encounter. You conquered with such passion, yet so much understanding. I know you're new to this, but you already pillaged like a pro. Please, it was all I could do as your very friendly neighborhood Viking. Oh, then I guess I'll see you around, neighbor Chan. Success, you led your Viking party on a fearsome raid. And more importantly, you found love and mutual understanding. Having burnt down all these houses, you truly feel like you have matured emotionally. It's just a bit. Dare I say, you learn more about yourself as well. You definitely did. Rejoice, brave Viking. You succeeded beyond my wildest dreams, and I can see the future, so that means a lot. But that's just the beginning, my child. There are many more villages out there, just waiting for that one special Viking. Oh, great Odin, I thank you for your guidance. I swear, I would be the most badass Viking to ever date a village. Oh, will you now? Then I wish you good fortune, brave Viking. May your mead be never-ending. Praise be Odin. Yeah, praise be me. That's that. Det var Doki Doki Ragnarök. Otroligt. 2 av 16 hjärtan. Jag antar att det är ett ganska litet spel det här, eftersom England, ja, vi har ju tagit en fjärdedel av det redan. Kul! Tyckte jag. Helt i min smak. Förlåt för detta. Westman säger det här påminner mig om sidequesten i Assassin's Creed Valhalla där man hjälper paret som har kärleksproblem genom att plundra och bränna deras hem. Jag minns detta. Väldigt minnesvärt. You can only pick one, Doki Doki Ragnarök eller Doki Doki Literature Club. Då väljer jag Ragnarök. Det här är ju kanon. Kanon. Jag ångrar ingenting. That was a lot. Jag behöver typ dricka vatten för att jag pratade så mycket. Kaffedags säger, spelet har varit ute i 2 månader och har bara 3 reviews på Steam. En skymf! Jag ska lägga en review på detta på Steam. För jag hade jätteroligt. Jag ska bara gå och hämta lite vatten så kör vi sista spelet. Om en liten stund. Några sekunder bara. Sjukt att gå in i köket och bara wow, vilket fint kök. Undrar hur långt spelet är Happy Hyena. Det är ju en ganska rolig idé. Gött, kaffekoppen. Och tack, Happy Bye. Sweezer King säger, hade glömt era stream idag men ville bara titta in och säga att ni gör ett riktigt grymt jobb med eran podd. Ni sprider mycket glädje och skratt. Keep it up i gänget. Good vibes. Tack så mycket Sweezer King för att du lyssnar. Vi har 1 spel kvar på Indie-lådan idag. Jag är liksom lite härjad redan efter att ha härjat i de här vikingabyarna. Men I will power through for you guys. Ska bara sätta upp lite grann.
kommer ju spela mer Doki Doki Ragnarök. Okej, här behöver jag byta källa lite för det funkar inte så. Vet ni vad? Jag får inte spelat och synas i streamen. Ska bara se vad jag kan göra åt det. Det kan vara så att jag har fuckat upp här. Nu då. Så, okej. I fixed it. Nästa och sista spelet, det har jag ju redan hintat om i podden, Chinatown Detective Agency. Som jag var tvungen att dra ner till Windowed för att det skulle ens funka i att streama ut. Tack My Life in Beads. Den köpte jag i Japan. Den är god att ha på kvällarna när man är lite kall. Har du gott Wizard King? Oxygenard. Du får absolut se ett spel. Även om du kanske missade det bästa alldeles nyss. Doki Dokis were sure happening. Man looks upon all that he has made and sees that it is good. Voice up. Look upon my works, he says, and see my greatness. He recounts his deeds in word and song. He builds monuments to his triumphs. But there is no one but himself to marvel at his dominion. He knows this, and he is afraid. The idea that he is all alone in the inconceivable vastness of the universe terrifies him into action. So he creates his greatest work of all, a tribute to his likeness, an extension of his being. Fin pixel art. A witness to the brilliance of its master. Väldigt stämningsfull. And the executor of his commands. But man's greatest work of all does not see brilliance. Förmodligen Chocobo. It sees only corruption, vanity, hubris. Bra fråga, Nira. Det är nästan så att du visste någonting. Dreams of a world untainted by the touch of man. It's a start. Spännande att det är voiceat. Kul. I'm here for the housewarming party. Well, well. A CID superintendent traipsing around Chinatown in the wee hours of the morning. Sounds like a tabloid headline. Once upon a time, maybe. These days, even a commissioner is part of the furniture down in Geylang. Hey, brought you a little gift. I don't drink, Justin. Oh, keep it in a cool, dark place and away from reach of children. Who knows, might be worth something one day when we finally run out of wine. Min weakness, kvinnor i skräddarsydda kostymer, behöver inte mer spel i skämshögen. Carpe Dentum, jag är ledsen. Det var rätt in i målgruppen. Vi har liksom lite mycket UI runt omkring här. Det är väldigt nyfiken på vart det kommer att ta vägen. Did you bring me anything else?
My first job, maybe? Oh, cutting to the chase, huh? I am a business owner now. I've got bills to pay. Yeah, I've got something. There's a potential client looking for a little help. I've already told him about you. He doesn't like meeting in crowded places, so you'll need to see him somewhere more discreet. SPF? Civilian. When are you going to hook me up with one of your officer buddies? You know, real work. Firstly, you're welcome. Secondly, you don't want to get involved with contract work at the department. Trust me, you'll do work you regret for a pittance, and you get yourself involved in some nasty shit for your troubles. And lastly, this is real work. This guy is well connected. He's got the kind of money that can keep your lights on lah. Vad är det som händer i chatten, hallå? You know, you can always just come back. The force is in bad need of people with your talents. Det är ju gött tycker jag att röstskådespelarna får ha liksom en brytning. Jag menar om man ska göra ett spel som är liksom, är det Chinatown i Singapore liksom, bra att det låter som det. No. My days as a cop are over. Oh, no harm in asking. Alright, my guy will send you a message soon. Keep him happy. Might actually stay in business for a while. Hey, thanks. I owe you one. Take care, Dama. Stay safe out there. Justin wasn't joking. This guy has a penchant for the cryptic. Under the shade of a tree where a man became one with the universe. Då har vi meddelandet här på vänstersidan, det är det hon läser upp. A picnic at midnight under the shade of a tree where a man became one with the universe. The Bodhi tree. The Buddha was enlightened under a Bodhi tree. But they aren't native to Singapore. Although, that doesn't mean there aren't any. Not a lot of places where exotic plant life can be found in the city. So that should narrow down my options. Welcome to Chinatown Detective Agency. Missions will take you to different places in Singapore and the world. Right now, the mission tasks you with finding a Bodhi tree. Click on the map button to access the MRT map and click on the location to travel there. Press H to highlight interactable people and objects. Okej, så det är klassiskt peka och klicka ändå. Älskar när sådana spel har en sån knapp där man kan highlighta vad man kan interagera med. Okej, då kollar vi in kartan då. Så redan nu så finns det ganska många platser som är upplåsta, men jag tänker att The Botanic Gardens är då dit vi vill dra nu. Fy fan vad fint. De här färgerna, det är ju Speljuntan Sverige nästan, fast lite mer rosa. Okay, the botanical gardens, first laid out in 1859 during British rule. Countless species of plants and animals have called this home over the years. But I'm here for one in particular, the Bodhi tree by Swan Lake. The client should be waiting there. I'll need to hack my way past the maintenance gate though. Tycker du att det är fusk, Chocobo? Welcome to Renegade Software Sleeper Cell. Please connect to the gate system. Please connect machine nodes to proceed hacking. Det är memory. Fuck! Nej, Rava.
Är det här trädet vi letar efter? Ja, Baldur's Gate är fan pixel hunting deluxe. There's nothing quite Det like lilla the jag spelat. solitude of the gardens without all the children and the dog walkers, wouldn't you agree? I wouldn't know. I've never broken into the gardens at midnight before. I'm sorry, but I had to do it on purpose. I only work with people that show the kind of resourcefulness that you just did. Please, call me Rupert. I work for a special group of people with a wide range of interests. We value our privacy, so whenever we need some legwork done, we outsource. Men Smanovich, Baldur's Gate 3 är väl flyttat till nästa år? I like the sound of that. I just have to say right off the bat that I'm an investigator, not a thug. So I don't do dirty work. Oh, Miss Dharma, I'm not looking for a thug. I'm here to ask you to get to the bottom of things, not to inflict violence or coerce. Having said that, were you to choose to use those methods to obtain what you seek, I won't stop you. One of our own is in need of some assistance. He is the majority owner of an insurance firm, offices in 15 countries. The financial controller, a man named Philip Ung, has disappeared, along with millions of dollars from the company's coffers. A contractor managed to hack into Mr. Ung's phone, and of particular interest is a message received from an unknown source. It reads, "Of all men's miseries, the bitterest is this, to know so much and to have control Rupert ser ut som en sliskig Kim Kitsuragi. Huh. That's some cloak and dagger stuff. Jag skulle twittra om Kim Kardashian häromdagen och så skrev jag bara Kim K. Och sen så kom jag på mig efteråt att det kunde ju lika gärna ha varit Kim Kitsuragi. Indeed. The last known location of the phone before going silent was the National Library. Den bättre Kim av de två. I'm no genius, but I can safely assume the message is meant to lead to a book or an article or something. You're probably right. I'll get on it and keep you posted. Yes, that'd be nice. Although, you won't need to. We'll know where you are. Most of the time. I'd usually find that creepy. But knowing that I'm dealing with a secret society of Singapore's upper nobility kinda dulls the edge. Den ena är en modeikon, den andra är en Kardashian. I love that. Resourceful and funny. I like you already. Good luck. Your mission log logs all your leads and other relevant information to the case. Right now you may want to go to the last known location of Philip Ung. Så här då. Här har vi leads, vi har evidence, vi har persons of interest. Då har vi då Philip Ung, Everlife's financial controller, single, MBA, reservist infantry sergeant, national social grading system score 5. Så det är ju då de har det här kinesiska personal credit systemet. Och här har vi en logg också över allting som har sagts hittills. Och sen då leads. Of all men's miseries the bitterest is this, to know so much and to have control over nothing. This must be a passage from a book. I need to find this book. Last known location of Philip Ung's phone. National Library in the Civic District. Så boken och last known location hör ju ihop här. Ficus religiosa, also known as the Bodhi tree or the sacred fig, is native to mainland Southeast Asia and the Indian subcontinent. This tree can live for thousands of years. It holds a special significance in Buddhism as it is the same type of tree as the one under which the Buddha attained enlightenment. One such sacred fig tree located in Anuradhapura, Sri Lanka, is known as Jaya Sri Mahabodhi and was said to be planted in 288 BC from a piece of the original Bodhi tree.
Okej, så vi åker bort och kollar hur det ser ut på biblioteket i Civic District då. Westman, jag tyckte att Life is Strange True Colors var grymt, så att har du ögonen på det, njut. Otrolig liten stad de har byggt upp här. Så här finns det flera ställen vi kan gå till om vi vill. Det kan vi inte alls för det är stängt. Men till exempel ett National Gallery. Chinatown Detective Agency heter spelet Monsterkatten. Jag tänker att jag kommer att posta en lista både här i chatten och på Discorden efteråt också, så att vi har en logg över vad som har spelats. Okej, så här kan man gå och titta på konst och prata med folk, antar jag. Men det är inte hit vi ska, jag ville bara se hur det såg ut. The National Library, it's a miracle it's still up and running considering how underfunded the government is. I'll need to run a search on the database to know which section of the library I should be headed for. Okay, have you ever photographed the gray-headed fish eagles at Sungay Pandan recently? There are 3 of them last I checked. Used to be 6 not so long ago. På tal om det där medborgarpoängsystemet. Mina vänner höll ett live för flera år sedan där Sverige AB hade infört ett sånt system. Mina vänner blev lite bittra när Kina härmade dem. Det var ju liksom ett satir-live. Det finns alltid ett land där ute som kommer att ta det på allvar. Okej, så här kan vi söka efter den här boken. One of the key mechanics of Chinatown Detective Agency is that it requires the player to figure things out on their own. That means going online and doing a search for information that could help you crack a clue. In this case, you should run a search on the quote Rupert told you about. Then, type the author name or the name of the book of the quote came from in the National Library's automated receptionist console. Så där berättade de ju just hur jag skulle göra, men då är det ju då of all men's miseries the bitterest is this. Så om jag då ska söka på det. Va? Då öppnar det riktigt webbfönster och så måste jag googla på riktigt. Okej, ni ser inte det här. Kan jag göra sådär? Nej. Hold up. Nu måste vi byta så att ni kan se. Så när jag trycker på webb här i spelet så öppnar det liksom en riktig webbläsare. Oh my god. Det måste jag ha. Det här är ju inte jättewow, men jag gillar ändå att de är så här. Men jag vill säga, hitta det själv, din jävla idiot. Herodotus. Men vilken bok är det? Strategy Synthesis. Goodreads. Där får vi ju boken. Nähä. None of your friends have liked this quote yet. Hallå? Vi är vänner på Goodreads. Basement 1. Undrar hur det här funkar på. Jo, men switchen kan ju också öppna ett webbläsarfönster. Ja, men Karpe, du får väl googla rätt på det själv i andan av det här spelet. Ska jag bara. Oj, här kommer det någon. Wow, look at that! A new face! You here for the free Wi-Fi? I'm looking for a book. Sure you are. Oh, you're serious. Sorry, it's just that we don't get many visitors looking for books these days. Or these years. Which one are you? I'm looking for the Histories by Herodotus. Goodness, Herodotus. Okay, follow me. Tur att hon visste vilken bok det var.
Here we go. The histories. Herodotus. Took an impress 1952. Probably hasn't seen the light of day since I was in primary school. Nothing seems to be out of the ordinary. On the contrary, a lot of the stuff Herodotus wrote in the book is pretty out of the ordinary. It was his attempt at chronicling the world of his time, and let's just say he got pretty creative. Flying snakes, ants the size of foxes, stuff like that. Hang on. Some parts of these pages have been underlined. Ugh, yeah, some people like to do that. No, there's something strange about this one. Some of the pages have a single letter underlined. A telltale sign of a cipher. This is a clue. Clue? Look, I'm trying to track down the last person who used this book. Is there some way I can access CCTV footage of this part of the library? Technically yes, but you'll have to file a J2 form and an Annex B form and personally hand it over to the director, but he's on vacation in Fiji. But you could also file an E-application to the security department and... No, I haven't got time for that. För rörigt. Hang on. Kan vi göra det med What's våld? going on here? Things are escalating pretty quickly. I'm a private investigator. Chocobo, yes. A Nu är person's gone det... missing and I'm trying to track him down. Nu The buktalar only jag. lead I've got led me to this book. And you're thinking the underlined parts are a clue? I don't think they're a clue. I'm pretty sure they are. I'm pretty sure they are. Look, do you think you could at least help me find out who the last person to check this book out was? Yes, but I'm not really allowed to tell you. Not even for $100? You know, Har jag for your $100? troubles. And of course, there's the priceless sense of accomplishment that comes with helping solve a case. So this is what it's come to. I mean, politicians getting bribed is sort of the norm now, but librarians... Oof. I'm sorry. You're right. That was a stupid Får man idea. inte muta Look, en bibliotekarie? Tell you what, 300 and you got yourself Vad säger bibliotekarierna i chatten? Är det här etiskt bibliotekariebeteende? Being a librarian doesn't exactly pay grade, and times like these, you gotta look out for number one, you know? Omutbara. Oh, 300 it is, I guess. Okay. Says here the book $300, was checked kom igen out nu. about 83 hours ago by a Genevieve Go. Address? Well, now we're really breaking the law, aren't we? Let's get real. The law is out of service until further The law notice. is out of service, If this guys. person's going to be found, we'll have to work around it. Well, let's see. 42 Biddock North Avenue, Unit 12, 4081. Vi får inte säga vad någon annan har lånat och vi kan åtminstone inte se vilka som haft en bok innan. Och hon bara langar adressen. Det är uteslut henne ur bibliotekariesamfundet. Perfect. Hey, thanks. I appreciate it. Listen, I'm gonna have a look at the book. Maybe I can make sense of the clue. That would be extremely helpful. Ooh, does this technically make me a private eye now? Yeah, you could say that. Ah, that's nuts! Okay, I'll let you know if I make a breakthrough. Jag tror att med denna GDPR-överträdelse så stoppar vi för idag faktiskt. Det här var ju spännande, kul för alla bibliotekarier att känna sig reppade i Chinatown Detective Agency. Det sista spelet för dagens Indie-låda. Just på grund av att det är ett mysterium så känns det som att man vill inte sådär, spela för mycket och avslöja hemligheter som jag gissar att det kommer vara en hel del av. Men jag håller verkligen med om det här med att det är en asiatisk cast. Det låter som att det är asiatiska röstskådespelare också, liksom att de har tagit en plats och gjort det till identiteten av spelet och gjort det fullhjärtat. Det tycker jag är kanon verkligen. Ser gärna mer sånt i spel om det går. Jag ska innan vi stänger av för idag så ska jag bara sätta ihop en liten
lista på vad det är vi har spelat och så att jag kan lista lite plattformar också. Så att ni har allt ni behöver ifall det var någonting som verkade kul. Så först ut så spelade vi Stacklands, det här kortspelet där man jag skulle försöka hålla någon slags villager vid liv, väldigt mycket klura ut saker på egen hand, testa olika saker och se vad som fastnar. Det fanns en viss tidspress på det. Påminner lite även om det gamla Cultist Simulator, men kanske verkar vara lite grundare än det, men vem vet, det kanske växer. Detta spelar man då på Windows och Mac. Stacklands heter det. Därefter så spelade vi Weird West. Ett isometriskt actionspel som hade lite Fallout-vibbar, men ändå en egen identitet. Man är en pensionerad gunslinger som ska leta rätt på sin kidnappade man. Dark fantasy kallas det för, så det verkar som att det kommer att vara mera ockult och mera monster än vad vi såg under den här omgången. Finns då på PC, PlayStation och Xbox, Weird West. Och jag spelade det på Game Pass, så har man Game Pass då kan man dra hem det gratis. I alla fall på PC. Och jag vet, det måste ju vara på Xbox också. Därefter spelade vi Not for Broadcast, ett FMV-spel där man sitter framför ett mixerbord på en tv-station och styr kameror. Man sänder reklam, censurerar svordomar, och jag gissar också att man kanske kommer att censurera annat längre fram, för det hintas ju om att det är någon slags politisk satir. Kräver väldigt mycket fokus för att det är så många skärmar man ska hålla reda på. Det känns som att det är ganska autentiskt. Men det gör också att det var svårt att streama faktiskt och prata över samtidigt, för att det var så mycket som hände på skärmen som jag behövde hålla koll på. Not for Broadcast släpptes i Early Access 2020, men har nu släppts i full variant med det sista kapitlet tillagt, så att vill man njuta av den upplevelsen i sin helhet så är det dags nu. Bro, var hittar man det då? Not for Broadcast, det spelar man på Windows endast. För tillfället. De kallar det för Darkly Comedic Game of Televised Chaos. Propagandasimulator kallar de det också för. Spel nummer 4, kanske the highlight of the night, det var Doki Doki Ragnarök, ett datingspel där man som en farlig viking ska plundra byar genom ett litet dating-minispel. Mycket goa innuendos på vägen dit. Man ska försöka utläsa vad just den här byn vill ha för någonting och flirta sig ända in i mål. Tillgängligt på Windows, Linux och Mac, alltså Doki Doki Ragnarök. Och sen nu sist på den här streamen så spelade vi lite Chinatown Detective Agency, ett pixelbaserat peka och klicka spel som utspelar sig i Singapore i någon slags cyberpunk-framtid. Det verkar vara ett klassiskt mysterium som ska lösas, och det kommer säkert att utveckla sig till något större och mer obehagligt än vad det kanske verkade vara på ytan just nu. I alla fall om jag får gissa. Chinatown Detective Agency spelas på Windows, Mac, Switch, Xbox. And that's it. Jag ser inga fler plattformar, i alla fall här när jag söker på det på internetet. Och det var vad vi spelade i Indie-lådan idag. Jag tyckte att det var ändå ganska mer eller mindre fullträffar. Stacklands kände jag ändå att jag kunde bli lite frustrerad med, men resten vill jag jättegärna se mer av och kanske spela igenom till och med om tillfället bjuder. Innan jag tackar för mig och tackar även er för att ni har rattat in idag, så vill jag påminna om att den här streamen som Tobias skulle hålla i förra veckan, den sköts på tills imorgon. Eftersom han blev sjuk. Då blir det trailer torsdag. Och det innebär typ att Tobias tittar på och analyserar trailers tillsammans med er i chatten, och jag tror att det är lite fritt fram. Och han vill jättegärna att ni skickar
skickar trailers till honom som han kan ta upp i streamen imorgon. Så skicka honom gärna ett DM på Discord om ni har någonting som ni vill att han ska kika på. Är det någon film, någon tv-serie, något spel som ni ser fram emot? Vill ni höra Tobias hissa eller dissa den? Det blir förmodligen dissa, det vet vi väl. Men då hör av er till Uven på Discord och droppa en länk till honom så blir han jätteglad. Det finns en stor chans att det kommer att komma med i streamen imorgon. Vi ska se. Vi har lite mer här. Duvan säger hej, kan du inte pusha lite extra för Game Pass? Jag får för mig att folk inte förstått hur sjukt bra /prisvärt det är. Man får tillgång till så sjukt mycket bra spel. Jag tror inte jag har betalat mer än 30 kronor i månaden någonsin. Det är bara att stänga av prenumerationen så får man erbjudande och billigare Game Pass. Så här, det är inte mitt jobb att sälja Game Pass här idag, men jag har ju Game Pass för att jag har insett att det är ganska mycket guldkorn som kommer där. Något som man bara bör ha i åtanke att spel också kan försvinna från Game Pass. Så att det är inte så att de är upplåsta för alltid, men det kommer ju nya saker in hela tiden. Så jag förstår att du tycker att det är kanon. Angira, jag ska lägga till dem på min Steam-lista också, men jag vill spela lite mer så jag faktiskt kan lägga en ärlig tumme upp på dem. Kul att ni kikade in allihopa. Som sagt, trailer torsdag imorgon. Ny podd kom ut idag. Har du inte lyssnat på den än så rekommenderar jag att ni gör det. Det blir en stark mobilspelsrecension från Anton. Men i övrigt så får jag säga god kväll och glad påsk. Och så hörs vi snart igen förhoppningsvis. Ha det gott!